Globala gymnasiets skolrestaurang ska tillaga och servera näringsriktig och god lunchmat inom angiven budget. Där miljöbelastningen är så låg som möjligt och där vi främjar god miljö, god hälsa, god djuromsorg samt tar socialt ansvar. Bland annat genom att använda en så stor andel kravmärkta produkter som möjligt och genom att föredra närproducerade råvaror efter säsong. Målet är att arbeta inom ramarna för hållbar utveckling. Kökschefen samverkar med elev och personalrepresentanterna i restaurangrådet. Hej, jag är rektor på Globala gymnasiet. Jag heter Lars Benan. Det är så här att vår skola har blivit kanske lite känd för att vi har lite ovanlig skolmat. Många brukar fråga mig varför vi har vegetarisk mat. Det är en kombination av flera faktorer, men det delvis handlar om att vi tycker att det känns viktigt med utifrån vår profil att servera mat som är just producerad på ett hållbart sätt och att vi kan göra så liten påverkan som möjligt på miljön. Och då har det också blivit så när vi har tittat på hur mycket pengar kan vi lägga på skolmaten. Att ska man servera fisk och kött så blir det väldigt dyrt om man ska ha typ ekologisk fisk och ekologiskt kött. Jag tyckte vår kock som drog igång det här för 2 år sedan dessutom att man mår bra av att äta vegetarisk skollunch. Så vi har börjat på den vägen och på den vägen har det fortsatt. Vad tycker du om skolmaten? Jag tycker den är bra och väldigt nyttig och mycket variation på maten. Och det är roligt, det är många så här sallader man kan fixa ihop till en egen sallad. Och typ en massa dressingar och såsar till det. Intressant att blanda och sådär. Jag tycker att den är god och det är bra variation. Och framförallt på typ salladen och sådär. Okay. Mm. Men känns det okej att det bara är vegetarisk mat? Ja, alltså jag gillar ju vegetariskt, jag tycker det är bra. Sen kan man väl äta kött hemma ifall man måste. Om du fick välja skolmat, vad för mat skulle du välja då? Alltså om du gick ner till skolmatsalen, vad skulle du vilja se där? Ja, tacos tror jag, eller pannkakor. Alltså jag älskar typ tacos. Tacos typ. Som kock på Global Gymnasiet har du uppdrag att laga en så närproducerad och ekologisk kost som möjligt. Hur upplever du det? Det är rätt svårt faktiskt. Det är säsongsbetonat. Allting. Så nu när det är höst är det mest rotfrukt som ska tillagas. Som är liksom det som är billigast nu. Och tomaterna och gurkan och sådana saker liksom stiger upp i pris. Så man måste ha ett hum och kolla. Mm. Och sen på sommaren så är det högsäsong. Det är då allt börjar odlas. Grönsaker. Alltså allt. Mycket lättare kött på sommaren. Eftersom nu är det den vintern så är det svårt att få det ekologiskt. Men det går. Men vad tycker du om det här att ni bara har valt att laga vegetarisk mat? Alltså det är kul att lära sig. För det är inte så mycket sånt i skolan när jag gick. Mm. Så. Men. Nu börjar det bli lite långtråkigt. Men vi har ju lite kött kvar att lagas för några som har specialkost. Men det är ändå fortfarande kul. Mm. Eftersom vi är så nytt gäng nu och alla måste lära sig också. Okay. Vad har du gått för utbildning? Jag har gått hotellrestaurang i Åkersberga i 3 år. Mm. Sen så har jag praktiserat och jobbat medan jag har gått skolan. Och slutgiltiga frågan. Om du fick laga vilken maträtt du ville, oavsett budget eller uppdrag, vad skulle du göra då? Om jag skulle laga det här, ja. Så skulle jag laga paella tror jag. Saffransis med skaldjur och svarta oliver. Okej. Okay. För att vi har haft paella förut och har köpt en korn och det är lite samma sak. Mm. Så det vore kul att göra det.